Jag är ny, man. Det var han där. Så du plogar? Den fokuserar inte. Men hur ska jag göra då? Jag vet inte. Eller jo, man ser nog, tror jag. Ja. Man har ju i alla fall sett att det kommer till jag och tatt det. Jo, nu ser du plogar. Ser du? Ja. Oh, för fan. Den är där. Ja, jag ser det. Han var typ på touch, eller? Ja. Den är under isen. Nu? Ja. Ser du? Åh, jävlar! Ser du? Vad fan gör han? Kastar ut lite, va? Han följer efter. Han följer för fan efter. Det måste vara sett. Ja, det måste han ha sett. För fan, vad sjukt. Oj. Nej, det gör inte. Nej, det kan inte jag. Svack. Ja, tror du det var något där? Det ser ut som det i alla fall. Han var uppe och touchade på isen. Jo, den är efter, ser du? Det ser ut som den i alla fall. Man hör bara att det knaka isen. Jo, han är där. Han är. Helvete, vad fan är sjukt. Ja, det var vad stor. Helvete vad stor han var. Alltså den var måste varit en meter. Ja, den var fan stor. Ja, den var fan stor. Satan vad stor han var. Ja. Och först bara ding. Ja. Uppe i huvudet i isen. Jag tror det är ljudet. Ja. För att annars så tror jag fan inte att de skulle. Det kan ju inte synas jävla bra. Även fast det är klart liksom. Tänk om man åker skridskor och gädde kommer upp och dunkar huvudet i. Ja. Undrar om man gör det då kanske. Tror man så gädde om kameran? Ja, jag tror det faktiskt. Att det var ju rätt långt ut. Oh, ser du den? Jävla! Fy fan vad stor den var! Det måste ha synts. Ja. Satan! Fy fan! Den var ju helvete! Alltså det... Nej, 10 kilo var det, men det måste varit 7-8. Ja, helvete. Satan! Alltså vad fan händer? Tänk hur bra fiskarna hade kunnat ha om det inte var någon is. Mm. Fast detta är mycket roligare. Åh, vad är det? Vad fan? Såg du? Ja, kör lite svan tillbaka. Jag tänkte att jag skulle hugga mig. Fy fan vad cool den här skulle alltså ta igenom isen. Mm. Oh, nu är det en annan där. Mm. Oh, fan under. Mm. Det var typ en 5-kilo den med. Fast det var en annan. Jag har retat upp dem. Är det något av dem som är gäddan? Nej. Det är de två som har dovan för isen. Sen har jag haft två stycken där som har... Mm. Alltså man har sett att isen har åkt upp lite som en plog. Och den ena av dem kom hit hela vägen. Mm. Och så såg jag den vända under.
Oh. Fick du med det? Ja, jag tror det. Fan, svartnar. Jävla puck om brädet. Vem fan hugger under isen? Men syns den, då borde det synas rätt bra under isen. Ja, det måste jag. Eller så blir de irriterade på gruvet. Ja. Någonting är det ju. Ja. Hoppas du fick med det. Du borde få ja, det fick jag. Jag filmar ju på det stället. Fan vad coolt.